ser Höström efter dagens JK-rapport. Ja, vi ska fortsätta med dagens JK-rapport om Ebbe Carlsson-affären. Advokat Henning Sjöström säger alltså efter den rapporten att justitiekanslerämbetet, det borde avskaffas. JK, säger Sjöström, utreder samma kategori myndighetspersoner som han själv tillhör. Och Henning Sjöström pekar på att sedan 1982... Och en sådan har jag här. Minitolvan är alltså en miniatyrisering av den stora VM-båten. Den stora VM-båten som ligger här, det är Bengal som ska finna... Det vara i fysisk topptrim för att, så att säga, placera sig bra. Мы с дела Ельцина снимем тайну. Пусть все, что считает Борис Николаевич, сказать, скажет. А если что у нас появится с вами, тоже можно сказать. Пожалуйста, Борис Николаевич. Товарищи делегаты, так. Реабилитация через 50 лет сейчас стала привычной. И это хорошо действует на оздоровление общества. Но я лично прошу политической реабилитации все же при жизни. Ja, Boris Jeltsins dramatiska bön om nåd att bli politiskt återupprättad visades nu ikväll i tv-nyheterna inför hela det sovjetiska folket. Jeltsin anklagade också i sitt tal hela centralkommittén för misstagen som gjordes under Brezhnev-tiden. Men han fick också fortsatt kritik av Jegor Ligachev, hans huvudmotståndare, som också anses vara ledaren för den konservativa falangen i partiledningen. Ligachev gick till försvar för president Gromyko som angripits under partikonferensen. Den fjärde dagen av partikonferensen i Moskva öppnades av president Gromyko idag, trots de hårda attackerna mot honom. Обрадовало скорее, ничего не удивило. В общем, у нас сейчас такое время, когда каждый изъявляет свое мнение, в общем, оно обсуждается, если оно верно, то его принимают. Ну, в общем, оно, да, свободное волеизъявление на данном этапе, во всяком случае. Вообще-то я не так сказано поддерживаете. Я просто по-человечески даже жалею его. Хотел бы, чтобы он просто бы вообще ушел на отдых. Ну зачем мы заставляем работать таких старых людей? Мне непонятно. На парк-конференции жизненные вопросы обсуждают. Должны вынести какие-то радикальные решения, чтобы жизнь изменилась к лучшему. Мы вступаем, кстати, в брак. И хотим, чтобы наша жизнь была лучше, чем до этого. Чтобы все хорошо было. И у всех людей, чтобы все хорошо было. Den nu 78-årige Gromyko har på senare år haft mest ceremoniella plikter som president, med ett åren tilltagit. Och också spekulationer om att Gromyko inte längre... 89 i augusti. Partiets riksdagskandidater går på kurs. De ska bland annat lära sig praktisk riksdagskunskap. Enligt alla opinionsmätningar så ska ju Miljöpartiet klara 4%-gränsen och komma in i riksdagen. En förändring som en del längtar efter och andra fruktar. Kanske är det här blivande riksdagsmän och kvinnor. För enligt opinionsmätningarna så kommer Miljöpartiet in hit. Och de som jobbar här på riksdagen tror att det kommer att märkas. Och ett råd får de gröna riksdagskandidaterna på vägen. Det är väl att de sätter sig ner på ett tidigt stadium och bestämmer hur de ska anpassa sig till det etablerade systemet här i riksdagen, om de ska försöka driva en egen linje eller om de ska gå med och arbeta på samma villkor som de andra partierna har gjort. Och det är just vad miljöpartisterna har diskuterat idag under ledning av den förre folkpartiriksdagsmannen Per Garton. Nu kanske han kommer in för Miljöpartiet i Stockholm. Och det är bland annat det här som han har försökt lära sina medkandidater. Ja, det är att vara aktiv och väcka många goda, intressanta förslag i grön riktning i riksdagen. Att inte låta sig slås ner av en massa gammaldags regler och praxis och sedvänjer om att man ska tiga i församlingen när man är nyvald. Utan de ska vara aktiva från första sekund, för det är därför de har blivit utvalda. Jag tror till exempel att vi kommer att välja att inte... använda partipiska så mycket som andra partier. Mycket större möjlighet till eget initiativ. Kanske mer debatt än vad som normalt. Näst in till 100% i närvaro, och bara genom det har vi åstadkommit oerhört mycket. Därför att mycket av
av riksdagsarbetet sker ju i korridorerna och tjänstemännens rum. Att här kommer ett parti som tar riksdagen på allvar, som inte har accepterat att riksdagen bara är en sorts parodi och en teater och ett transportkompani. Och det som många riksdagsmän själva ju erkänner, en maktlös institution. Vi accepterar inte det. Vi anser att riksdagen ska ha makt. Och vi tänker att envetet går in för att ge riksdagen makt. Jag tror att just med en stor grupp individualister så kan vi skrämma liv lite gubbarna där inne. Jag tror att ni gör det. Ja, jag ska göra mitt bästa, det lovar jag. Och så frågan hur det blir med sommarvädret, Nils. Jo, det fortsätter ett tag till, även om det tillfälligt blir lite ostadigt. Norra delen.